Och det är lite mer press då på Hammarby som sagt måste vinna matchen. Ja, den där kommer han loss på till slut här och så ramlar Häckenspelare och så blir det bra möjlighet och Dovin kan rädda. Får ganska låga hörner mot första stolpen så här inledningsvis från båda håll. Den där är bra! Darijan Bojanic vid bollen, där är också i Haas. Det blir Bojanic med en variant och så skott utanför den här gången. Bland hem. Oj, Peter Abrahamsson! Så nära att ställa till det. Går ut till Svedberg som kan skära in. Ta det i hållet istället och det är ett fräckt skott. Som smiter över ribban den här gången. 4-4 för en stund och det är öppet på högerkanten. Bojanic mot Sandberg. Det tar lite tid men det kan säkert dreja sig ändå. Nej, det gör inte. Abrahamsson räddar. Och Ludvigsson sen. Och flaggan är uppe. Vinkat där nere när Hammarby får in bollen i mål. Men han fick inte iväg det där skottet. Han är inte riktigt först med rätt adress. Låg hörna igen. Och där inne är det rörigt. Och bollen är i mål. Eller... Ja, det är mål. Det är godkänt. Och Hammarby tar ledningen. Här då med Selmani som inte skjuter i första läget. Och så är det självmål. Ja, det är Tebo som är där. Och det är otur. Men tvärtom för Hammarby som får med sig ett psykologiskt viktigt mål i slutet på den första halvleken i 45 minuten. Och Hammarby har 2 och Häcken har 0. Ja, vi kommer väl att se ju mer halvleken. Här är Selmani. Selmani med vänstern spelar. Och där är det Jeppe Andersen. Och det är 3-0. Kvarten in på den andra halvleken. Bojanic frispark är riktigt bra. Mats Fenger framme. Här då. Paulsen är framme och sätter den bollen. Ja, när det inte riktigt är finstämt bakåt hos Häcken där så tar Björn Paulsen chansen. Inbytt backen och hittar rätt. Ska det komma ett mål då från Jeremejeff? Fick en nedtagning av Alexander Jeremejeff och Dovin räddar. Ja, det finns enorma kvaliteter hos Jeremejeff och BK Häcken med den där svepande fina bollen fram. Men den här matchen är över och Hammarby är vidare i Svenska Cupen till en kvartsfinal efter 3-4-0. 4-0 blev det. Björn Paulsen på slutet.